Camilla Nygren har flygit ner från Umeå för att få skrapa trisslotten. God morgon. God morgon. När vi träffades ute vid frukosten så sa du att du var jättelugn. Ja, det kanske är så när man kommer från Norrland. Och det är en väldigt bra egenskap ni har. Ja, jag tror det. Känns det bra fortfarande? Det känns jättebra. Härligt Camilla. Pirrigt men bra. Pirrigt men bra. Mm. Det låter som en fin känsla i kroppen. Varsågod och ta din lott. Tack. Men det var bara maken Mikael som fick följa med. Ja. Barnen stannar hemma. Ja, alla fem barn. Alla fem. Det är många som sitter där och håller tummarna. Säkert en annan kompis också. Det är det säkert. Och jag. Varsågod. Bra. Tack. Lycka till säga. Och jag läste här att din man köpte några trisslotter också, men vann ingen, eller vann lite pengar, 60 kronor. Då sa du är dålig på att ta trisslotter. Jag tar två nya. Och då blev det så här. Ja, jag köpte ju faktiskt 4 lotter och gav bort 2. Aha. Så det kändes ju bra att jag behöll att den du behöll tv-apparaterna. Ja, det förstår jag. 2 på 100 000 och så har vi en på 5 miljoner, en på 500 000 och en på 250 000. När du har skrapat halva lotten, men det är de där 4 sista som är mest intressanta. Det brukar vara det. Mm. 2 på 500 000. Där är den. Ja, nu ska jag bara hitta en till i djungeln. Och 2 på 250 000. 100 000 kronor kommer till Umeå och ditt konto. Ja, perfekt. Grattis. Tack. Vad händer med de pengarna? De kommer nog spenderas mycket i sommar, tror jag. Mina äldsta söner har också precis flyttat hemifrån, så du... Hjälpa dem att spendera på semestern. Bli lite lyxigare kanske. Mycket bra val. Tack snälla Camilla. Tack så mycket.